Bill Underground Wrestling. Oh, I'm showing up at Dog Pinpoint. Jag kroppt på den där på ett ordning där. Det var en sköna kontakt. Suplex Hansa, sköna suplex. Det är start. Det hör för sig klara till Martin. Det är schad för Stas att sätta sig i tvärtom. Snett med... It's time for World Underground Wrestling.